Sådär, varmt välkomna ska ni vara till Swedish Open i BJ här i Stenungsund, Sundahallen. I år med 737 tävlande juniorer och seniorer. Jag heter Mårten Söderström, sitter här med Stefan Seidel från Fight Zone Malmö. Yes, stämmer. Vi ska ta och guida er igenom den här eftermiddagen. Framförallt är det svartbältesfinalerna och matcherna som vi ska titta på. Yeah. Nu ska vi se, jag har lite dålig koll på vilka som kommer upp först. Jag tror att Martin Jansson är det från Stenungsunds kampsportsakademi som ska gå upp. Yes, han ska möta Johannes från Lunds BJ. Johannes har precis blivit graderat till svart bälte av Leo Neves. Mm. Leo Neves är hans tränare och Johannes Andersson heter han. Där är vi igång. Yes. Svart bälte alltså. Har du brottats med någon av killarna? Jag tränade med bägge två. Martin var ju nere för, det är ganska många år sedan nu, och rulla en dag med mig nere i Malmö. Och Johannes har också varit och tränat. De kommer och tränar ibland på klubben. Det är inte så långt mellan Lund och Malmö. Så att vi har rätt så bra samarbete där mellan klubbarna. Nu ligger Johannes här i halvgård. Och Martin ska försöka passera den såklart. Vi ser. Precis. Vet du om de har olika styrkor? Är de bra på olika saker? Martin är känd för sin flexibilitet, framförallt när han ligger i gard, att han är väldigt svår att passera. Så att, Johannes, han är stabil, han tränar judo också, så han är en stabil. Han är ganska allround, Johannes. Martin är ju känd mest för sin oerhört svåra gard. Den är jobbig. Den är mycket jobbig. Han är ju min instruktör och jag vet precis vad du menar. Precis. Så nu får vi se vad han har övat på här för att passera. Han ligger tajt och har bra övertag här om Johannes. Johannes vill ju ha sin vänsterhand här. Vill han ju skapa, få en underhook på, va? För att få kontroll. Det är Martin som har kontroll på positionen nu. Men nu försöker han väl svepa honom över på något sätt här, va? Ja, men så länge Martin håller honom runt midjan så kontrollerar Martin höften, va? Så att då blir det svårt. Det har varit en del förändringar i, eller inte förändringar, med regelverket. Har du varit involverad i det? Nej. I vilket regelverk tänker du på? Nej, men jag tänker på BJ:n här. Att nu har det varit, det finns ju väldigt tydliga regler nu. Det har varit en utveckling kan man säga på regelverket för brasiliansk jiu-jitsu, eller hur? Ja, alltså saken är att de vill ju få igång att det ska bli lite mer publikvänligt, va? Mm. Och sen har de tagit bort vissa saker, bland annat någonting som kallas för knee reaping, när man lägger benet från utsidan över höften, va? Så att det är väldigt många som skadar knäna för, va? Och den är de väldigt hård med, just i skadesyfte att få bort det, för att det är många som har förstört sin karriär på det, va? Så att de har tänkt igenom lite där, va? Så att få tänka på sportens bästa, va? Det är. Vi ska se om Martin kan passera. Nu attackerar Johannes här med en kimura för att stoppa Martins passering. Och då får han en fördel för att han, när han attackerar och Martin försvarar själva låset, då är det automatiskt en fördel till Johannes. Och Martin gömmer armen så där. Ja, han håller sig på insidan av låret för att inte Johannes ska kunna få ut kimuran på honom. Oj, snyggt. Precis. Där fick Johannes ett svep. 2 poäng till Johannes. Och Johannes väger mindre än Martin. Ja. Martin kör väl normalt i minus 94-3. Martin är mycket, mycket svår att passera här. Ja, ser man det. Han är väldigt, väldigt flexibel. Ja. Och du vet, när man är på topp mot en sån kille som Martin, så man försöker 1, 2, 3 gånger. Till slut blir man lite frustrerad och då kommer misstaget. Det
Det gäller för Johannes här att hålla sig kylig nu. Nu leder han. Han leder med 2-0. Har inte vi tidsklockan här, så jag har dålig koll. När du är svartbältsmatch, då är det väl 10 minuter. 10 minuter, ja. Yes. När det är adult. Men nu är det Martin som måste vara den aktiva, va? För att Johannes ligger ju 2 poäng över oss, så att då måste Martin öppna upp sitt game lite mer, inte vara passiv. Vad tycker du Martin ska göra? Har du någon något tips? Saken är att Martin måste få Johannes i rörelse för att precis komma under honom för att kunna få in sitt svep. Va? Just det. Inte bli ihop och packa. Där kommer han. Det kom det. Där kom den. Jättefint. Precis. Mycket snyggt. Det är som schack det här. Man ser att de ligger och... Innan fick ju Martin en fördel. Så Martin leder med en fördel nu. Det står 2 lika i poäng och en fördel upp för Martin. Så att nu är det Johannes som måste vara aktiv och jobba för att få poäng. Annars kommer han förlora. Jag vet han på sin Kimura igen. Yes. Nu passerade Martin där. Johannes var lite slarvig där precis. Nu fick Martin 3 poäng till. Nu är det svårt att ta tillbaka 3 poäng. Alltså. Svep är alltid 2 poängs. När det är 2 poängs skillnad så kan man alltid få tillbaka 2 poäng när man sveper den andra tillbaka. Va? Men när den andra tar en 3 poäng på dig och leder med 3 poäng, då måste du först svepa honom. Men då ligger han 1 poäng upp till. Va? Så att en 3 poäng är alltid mycket svårare. Att bli passerad är nästan döden i en bil. Då kommer strypningen här. Här fick han. Ja. Snyggt. Mycket snyggt. Den tog alltså Martin Jansson från Stenungsunds Kampsportsakademi och Team Dynamics tar hem den. Ska vi se vad han får möta sen i det här trädet. Nu är det idel matcher här alltså i öppen viktklass då i svartbälte. Nästa match är Hobson Barbosa mot Renato Tavares från Frontline. De har möts förut. De möts varje tävling typ. Det brukar bli en judomatch till att börja med. Ja. Bägge två har ju bakom det judo. Nu tränar Hobson Barbosa uppe på Fight Zone Stockholm med Allan Finfo uppe hos Hasse Ersson. Det är lite viktskillnad här ju. Ja, men Hobson brukar klara det ändå. Alltså, han är... Där är vi igång. Yes. Han drog av snabbt. Mm. Går in i deep half guard. 2 poäng. 2 poäng till Hobson. Och det fick han för att? Det var ett deep half guard svep. Han gick in under och... vände på honom. Nu vill han gå på ryggen. Det är väldigt tekniskt. Titta vad snyggt. Oj. Titta vad bra. Ser nästan lite för lätt ut. Ja, jag tycker det. Vad händer där? Ingen aning. Det är det här smilet. Ja, det är det. Det är nästan vänskapssparring. Ja, det gör så. Det är inte så att Renato direkt har taggat till här, va? Oj. Det är lite uppvisningsmatch här från... Ja, jag vet inte vad som försiggår. Ja, så där så... Fast det är lite, det ser ut som en uppvärmningssparring. Ja, jag vet inte om de har...
så här lätt ska det inte gå till. Nej, men någonting som är lurigt här, va? Precis. Känns som en uppvisningsmatch. Ja, lite faktiskt. Eller mycket. Eller ja. Det är ju enormt. Det känns som att det är riktig uppvisning här nu. Mm. Känns det inte riktigt som en full fight här, Stefan, va? Nej, det är lite mycket smile på läpparna också. Det så här lätt brukar det inte vara på träningen ens. Nej. Så att, ja, det är väldigt fina tekniker. Men jag absolut, tycker... men det ser lite inövat ut. Kolla, oj. Kan vara att vi har tv här, därför. Kan vara det. Belos. Jag är lite förvirrad faktiskt just nu, Stefan. Känns inte som de riktigt kämpar här, va? Nej, jag vet inte. Det är någon, kanske någon Brazilian thing. Jag vet inte. Det kan vara Brasilien mot Sverige sen, eller mot Skandinavien. Ja, det är möjligt. Kom igen nu då. Får vi tacka till lite grann, killar. Ja, ser väldigt glad ut, Renato. Kör vi igen då. Ska vi se. Renato mot Robson. Ja. Flying arm off försök av Robson där. Mm. Det här känns inte som en fullmatch, va? Nej. Det känns som att det är något som är lurigt här. De har gjort upp det, tror jag. Detta är uppgjort innan de leker lite show för publiken. För vilket är kul. Vet man inte om det här så tycker man ju att det här ser fantastiskt absolut ut. Absolut. Det är jättefina tekniker, absolut. Men som sagt. Sen så går två andra svartbält in och kör 100% och trött ut varandra. Så är en av dessa killarna som kanske... Ja, fast någon av de här ska ju gå vidare. Alltså, jag måste ju förlora. Så att... om de har tänkt att det här klappade. Ja, med ett smile på läpparna. Så att, ja, det är lite tråkigt faktiskt. Ja, jag, nej, det här var uppgjort. Yes. Lite tråkigt. Det var Hoppsson som tog den. Nu sitter jag och Stefan här och är lite fundersamma. Vi tror att det här som sagt är uppgjort. Men det kanske är så att... Inte vet jag. Renato kanske är lite hängig. Kanske han var lite skadad innan och de är tajta vänner, jag vet inte. Så kan det vara. Här är ganska jämn vikt ju. Det är ju öppenviktklass nu, men de ser jämstora ut. Nej. Men Malte är en 82-kilos kille. Och Pilo 77, va? Ja, 76. 76, ja. Malte blev faktiskt precis graderad till svart bälte. Han var egentligen anmäld som brunbälte till tävlingen här. Aha. Men det blir ändring på det. Så att han har ingenting att förlora. Nej, det har han inte. Så. Han har bara att vinna nu. Men det är ju inte bältet som gör fighten, utan det är ju du. Precis. Absolut. Jag tänker på alltså, i tävlingen när man slår ihop lila och brunt och svart. Liksom, klart att då är det absolut. Ju nästan jobbigt. Ett lila bälte i tävling kan vinna över ett svart bälte. Allting handlar om taktik och hur man är tränad. Kondition. Det är snarare så att ditt namn är din grad. Precis.
Och din dagsform. Ja, absolut. Nu fick Pilo... Det är 2-2, va? Om jag inte minns helt fel. Ser du tavlan därifrån? Ja. Går han på benet här? Det är 50-50 grad nu. Kommer Pilo upp så fan. Det ska egentligen vara 2 poäng där till Pilo. Jagar han in sin andra hook där. Yes. På stödhand. Där Malte letar efter Green där och matar precis, in. Precis, för att få bort Pilos tyngd framåt. Han vill lätta lite på trycket så att han kan svepa tillbaka. Farligt här för Pilo nu att Malte kan gå på ryggen bara. Vilket han försöker, men Pilo jobbar tillbaka. Jag breakar nu, mitt i dumma bordet. Men Pilo har varit med ganska länge. Det är en veteran nu. Han, jag tror faktiskt att han har tagit ett litet break, men bestämde sig nu för att vara med här. Så att, det är inte lätt när man driver en klubb. Jag själv har inte tävlat på jättemånga år. När man driver en klubb själv och håller träningar varje dag och håller reda på alla sina elever och så här, så man får inte samma matchträning som när man bara tränar. Det blir svårt. Det är svårt att både vara tränare och träna själv. Och det tycker jag är en eloge för Pilo liksom att ändå ställa upp. Ja. Det gäller även Martin Jansson här som kör Kampsportsakademin. Han absolut. Håller ihop hela tävlingen och ska samtidigt tävla, va? Det är inte så lätt som det ser ut. Nej. Nu har Malte går in i deep half guard. Det är hans specialitet här. Allihopa från Iran Mascarenas. Jag kände för att ha en bra deep half guard. Titta, där får han 2 poäng om han kommer upp på topp, vilket han kommer att göra, tror jag. Nej. Pilo kom bra Pilo där, ja. Snyggt. Det är en fördel där för att han... Mot en omoplatta här. Nu när vi försvarar Pilo mot omoplattan så att även om Pilo kommer ut nu så får Malte en fördel för att han har attackerat på ett lås för er som inte kan reglerna. Ja, det där kan vara lite krångligt att förstå precis. Det är kanske lätt för dig som har varit med länge. Yeah. Men det ser man även här. Nu fick Malte 2 poäng för att han svepte Pilo. Ja. Så att Pilo försvarade och i och med att han försvarade så tappade han balansen och Malte fick ett svep som gav 2 poäng. Som du sa förut där att 2 poäng det kan man kanske komma ikapp, men 3 poäng det är värre på svartbältesnivå. Eller när 3 det... poäng är väldigt svårt för att leder du med 2 poäng, eller ligger du under med 2 poäng så kan du svepa killen och få 2, så blir det lika, va? Men ligger killen 3 poäng framför dig så måste du göra 2 moves för att vinna, va? Mm. Och nu fick Malte en passering också så att nu vill han gå på ett benlås här. Vadlås. Ja, där satt han. Ja, han fick det. Snyggt. Mycket snyggt. Det är mycket smärtsamt det låset. Så det är det, va? Ja, absolut. Det var mycket, mycket teknisk match. Vidare där, Malte. Fri Nilsson alltså från... Team Mascarenas vidare. Då har vi Martin Jansson vidare. Vi har Robson Barbosa. Och Malte. Sitter jag nämligen och fyller i sånt här tävlingsträd här. Nu undrar vad jag gör. Nästa upp. Är det Bruno som ska upp nu, va? Ja. Nu är det Bruno Mattias. Från Flow BJJ Checkmate. Mot Fredrik Pettersen.
checkmatt Arte Suave i Danmark. Du som har varit där nu, Arte Suave, vad betyder det? Arte Suave betyder den mjuka arten, gentle art. Gentle art. På portugiska är Arte Suave. Fredrik Petersen kallas för The Brazilian Killer för att han har vunnit av många brasilianer innan. Han har varit mycket i Brasilien och tävlat och han spred lite skräck där nere faktiskt som lilla och brunbälta. Vad är hans talang? Vad är han duktig på? Han ger aldrig upp. Det är det. Han nöter ner sina motståndare. Han är mycket, som vi sa i Skåne, djurig. Han är väldigt tuff. Men Bruno är i grunden brasse, va? Mattias. Ja, Bruno Mattias, han är både stor och teknisk, va? Så ja. Att han är ju alltid favorit tippad i öppna viktklasser. Han är väl duktig stående också, alltså, tänker kast. Han är komplett. Han är väldigt duktig stående men har mycket bra guard game, halv guard game. Han är mycket rörlig för sin viktklass. Är han släkt med Finn Fu? Är de kusiner eller sådär? Jag är inte riktigt säker där om de är blodskusiner eller om de är. Nej. Kallar sig för kusiner. Jag tror de är barndomsvänner som kallar sig för kusiner där. Det är lite annorlunda där nere. Så. De möttes här i finalen om det var förra året. Ja. Och då intervjuade jag dem och jag fick inget grepp, men det var lite ensam. Jag tror att det var då. Precis, det var ingen som vann utan båda två. De gick i mattan och sen la de sig. De är ju för Ricardo Vieira i Rio de Janeiro från hans klubb. De är ju klubbkamrater där. Va? Så att där har de lite kutym att aldrig tävla mot varandra. Så att det ligger ju 5 000 kronor i prispotten och det året var det så att man delar helt enkelt pengarna. Okej, då kör vi då. Då kör vi. Bruno Mattias mot Fredrik Pedersen. The Brazilian Killer. Ska jag lära mig. Ja. Där många brassar har ju press på sig att förlora mot europeer och amerikaner. Liksom. Det är... Ja, det är klart. Prestige. Precis. Ska vi se, har Fredrik dratt halvgard här. Ska Bruno försöka passera. Bruno är ju som ett skruvstäd. Alltså. Ja, han är mycket stark. Tight. Han tävlar väl normalt i plus 100, va? Ja. Ja, det är tajt. Mycket tajt. Och det jobbiga med Bruno är ju det att han rör sig som en lättviktare när han vill. Han är mycket rörlig. Snabb. Det är statiskt. Vad ska Fredrik göra här? Fredrik måste försöka jobba under sin högerarm. Ni ser att han försöker komma under med underhooken för att kunna komma ut på ryggen på Bruno för att få honom i ur balans. Va? Då måste Bruno försvara ryggen och ser ni under benet på Peter att han försöker, Fredrik, förlåt, att han försöker komma in. Bra press här med axeln också. Mycket, det tar mycket energi, han väger ju en hel del mer. Så att i mitten på matchen kommer det vara jobbigt för Fredrik om det ligger så här. Bruno fick ju en fördel. När man har kontroll från halvgård på topp så får man automatiskt en fördel. Så Bruno och Mattias ligger en fördel upp nu. Så Fredrik måste börja göra. Kan be kamerateamet, ni kan ju filma poängtavlan då och då också, så har vi den. Vi får så mycket folk framför oss, men så mycket publik nu så vi ser knappt själva poängtavlan. Ja, det är en full hall. Och så kan väl titta där. Bra press. Absolut. Och som sagt, om ni har frågor så kan ni mejla till tv@bjopen.se. Kontrollrummet har koll på det. Då får vi frågorna hit nämligen så kan vi svara på dem. Nu har Bruno fått underhooken också här i halvgård. Det är väldigt svårt. Mycket tryck från hans sida nu på Fredrik.
Fredrik borde försöka jobba in sin högerkrok med benet framför Brunos ben för att få upp, lätta lite på trycket, va? Ja, verkligen. Men det är inte lätt. Han har gjort en så kallad lockdown där för att Bruno ska sitta fast, va? Men han kan själv inte göra någonting i den situationen. Nej, han låser fast sig själv. Så att, och han ligger redan under på poäng så att han måste börja jobba. Va? Men vad är Fredrik rädd för här nu? Är det att, att Bruno ska passera. Passerar Bruno nu så då är det nästan omöjligt att ta tillbaka. Va? Så att det är därför han inte vågar öppna gamet så mycket. Nej. Det är sådär positionskrig nu. Ja, Bruno tar det lugnt för att han leder ju med en fördel. Va? Så att det är Fredrik som måste öppna upp sitt game. Och han bara väntar på att Fredrik ska göra det här misstaget som han bärgar. Där, ja. Det var det han har väntat på hela tiden. Så att för er som sitter och tittar, så om det verkar lite stilla så är det det han väntade på. Va? Mm. Och där fick han det. Där nu fick han 3 poäng och nu är det mycket jobbigt för Fredrik. Bruno har ju sånt fruktansvärt tryck va, så att han bara väntar på att Fredrik ska nästan offra någonting för att komma upp. Va, så. Just det. Och då, det är då låsen brukar komma. Va. Och i och med att han leder nu Bruno så ja, han tar det lugnt helt enkelt. Han leder med 3-0 i poäng plus en fördel. Va, så att han har ingen brådska. Han vinner matchen om inte Fredrik gör någonting. Va, mm. Så att vi kan filma från andra sidan nu om det går. Jag tror att han håller på och låser upp hans arm här. Ja, han börjar fiska efter den nu. Armen. Eller ryggen. Ja, det är det. Man ser där Fredrik. Det är nästan lite panik i blicken. Ja. Kvittar vad han gör så. Han har som pressar nu Bruno, ja. Ja, mycket. Vänder han upp för mycket så får han ryggen på honom här nu. Han var starkt att jobba tillbaka där, ja. Så, faktiskt. Jag sätter domaren ut båda händerna. Det betyder att tidtagaren ska stoppa tiden och de ska flytta sig in till mitten. Knyta bältena lite och andas lite. Det ska man göra, va? Ja. Jag har fått en del kommentarer på det, att just svartbältsmatcherna, det är, de är mycket längre. Men det är också så att det där... Det är rutinerade killar, de vet när de ska vila lite. Ja, tappa lite bälte och knyta precis, lite bälte. Precis, det. Men det sa vi, pratade förut ju, innan vi drog igång idag. Du sa att under VM bland annat så var det Finfo som hade fått en 2 varningar och sen... Ja, det var några år sedan. Så att, men det är hårdare på det idag? Domarna har blivit hårdare för att det är egentligen oschysst om man... tänker efter man håller på sig hela tiden. Absolut. Domarna har blivit hårda för att det drar ut på tiden också när om man har satt 10 minuter på en match, håller de på att knyta bältena i 5 minuter per match så... Ja, det är klart att... Tidsschemat på tävlingen blir lite annorlunda. Ska vi se vad Fredrik kan åstadkomma här då? Han försöker sig här på att klättra upp på en diamond guard kallas det för att lösa fast Mattias axlar, va? Bruno Mattias axlar, för att sen antingen gå på en armbar eller triangel. Just det. För att Bruno måste rycka ut någon arm i sådana fall. Arm, ja, för att när han håller nacken här bak i tajklin så är det svårt för Bruno att passera, så att han nu jobbar Fredrik här på rubber guard. Just det. Får han foten under ansiktet nu? Precis. Så då kan han gå på omoplata. Yes. Precis. Bruno är... Han är väldigt stabil. Fredrik kämpar hårt nu. Jag tycker aldrig Bruno ser speciellt svettig ut. Är det någon grej jag missat, eller? Det är väl hans svettkört, va? Ja, det kan ju vara det, men det man blir lite lurad för att... han ser ofta liksom... opåverkad ut, det är han ju inte, det förstår jag också. Dessa tävlingarna här i Sverige för de killarna som kommer från Brasilien, det är vardagsmat för dem. Liksom. Mm.
kan zooma ut lite grann i kontrollrummet, det är lite nära, där är bättre. Liksom Bruno här, han är väldigt avslappnad, för att även om Fredrik nu skulle få in ett svep på Bruno så leder Bruno med ett poäng mer ändå, va? Mm. Så att han vilar sig lite nu. Där var en svettpärla, såg du? Ja, en. Här ser man ju alla tejpade fingrar. Vi pratade om det förut. Ja. Så jag har själv dragit fingret ur leda ganska nyligen och tyckte jag var en upplevelse. Då tog Stefan fram sina fingrar här och visade dem och visade att alla... Ja. Och lite kurs i hur man tejpar fingrar. Men det ser man ju här att det, alltså, det har man det är en gång som tillhör sporten. Liksom. Det är så mycket greppande och tänk så många timmars träning varje dag, år ut och år in. Så ledarna tar ju stryk. Va? Ja. Och har man då kommit upp i brun och svartbälte, då brukar... Man brukar inte komma undan det liksom. Nej. Man får ju använda bältet, eller hur? Och linda in och sådär. Hur är det med det? Eller ja, du får inte använda det och strypa med det. Men nej, du får lov att använda det och linda runt ett ben eller runt en handled eller något. Vi ser om Stefan eller Fredrik. Nu går han på en omoplata. Men Mattias har armbågen åt andra hållet. Ska vi se. Nu går han på ett rakt armlås istället för att få honom att försvara. Där, ja, där kommer vi in. Ja, bra jobbat. Shit, han kan sitta. Man ska inte underskatta. Nej, verkligen. Nu försöker han kroka upp fötterna här, va? Han kallas inte för Brazilian Killer utan nej, anledning. Kolla. Oj, oh, time. Det var saved by the bell. Yes. Ja, där fick han kämpa, Bruno. Ja. Titta, han var mer svettig än vad jag trodde. Precis. Mm. Ja, det var säkert. Ja, det är över 10 kilos skillnad på dessa killarna. Ja, det är klart. Ja, men så är det ju när man köper en viktklass. Så det här är öppen svart då. Då klart att... Okej. Okay. Så blir det ju den skillnaden. Så det kan ju vara att någon som väger 76 minus möter en 100, va? Precis. Och vinner man den matchen då? Då? Den lilla har ju aldrig någonting att förlora. Nej. Det är matcher på alla matcher runt omkring, och som sagt, ni kan ju, vill ni inte kolla på huvudsändningen som vi håller i här? Vi fokuserar ju bara på svartbältsmatcherna. Där vann Bruno Mattias alltså. Precis. Den här på matta E precis har Paolo Sandsten mot Filip Nicol här. Brunbältes, ja. Paolo är mycket, mycket duktig. Nästa svartbältesmatch är Joachim Christensen från Arte Suave i Danmark, checkmate. Mot Martin Jansson, va? Martin Jansson igen. Martin Jansson ifrån Stenungsunds kampsportsakademi. Ni har säkert sett det också på hemsidan. Om ni går in där så kan ni hitta alla tävlingsträden. Där ser ni ju vilka matcher som är på vilka mattor. Så att om ni har en speciell fight som du är ute efter så kan du alltså bara lista ut vilken viktklass och bälte det är. Så kan du se vilken matta som den här matchen går på. Och sen kan du välja den kameran. Så smidigt är det. Då kör vi då. Nu ska vi se. Martin Jansson mot Joakim Christensen. Oj, snyggt. Mycket snyggt. Kom igen, Martin. Aj. Jag blir direkt partisk, kan jag säga nu. Ja, jag tänkte det här. Varför vill jag heja på Jocke? Ja, gör det. Ja, det är ju halvdansk. Ja, precis. Ja, det är två bra killar här. Ja, det är fantastisk energi, ska vi säga, här i Sundahallen i Stenungsund. Och som sagt, den här tävlingen har ju aldrig varit större. Ja, man hör knappt sig själv här. Nej, det är otroligt liv här inne. Och det är ju för att det händer mycket på alla matcher. Ska vi se, nu leder Jocke med 2 poäng här mot Martin. Och nu är det Martin som måste börja jobba. Väldigt ovanligt att, nu vet jag inte exakt hur gammal Martin är, men han är ju över 30 i alla fall. Ja, ja.
och ha den flexibiliteten i den åldern fortfarande, det är ovanligt. Han har alltid varit extremt vig, va? Ja. Det är det som är, som står förut, en av styrkorna. Att en vanlig kille som inte har den här flexibiliteten, han orkar ligga i de positionerna, ja, typ i 30 sekunder, sen blir det jobbigt att andas. Martin, blir också extremt jobbigt när man packar ihop han sådär, så du kan nästan alltid få in svep, va? Svep eller trianglar. Trianglar, ja. Han ligger nästan och fiskar efter det. Ja, han lurar in. Ser det här nu? Precis. Så han är väldigt rörlig i höfterna, va? Vilket är en grundförutsättning här i BJ. Du ser, Jocke här är försiktig med att sticka in armarna. Mm. Kommer det. Nu är benlås på gång här från Martin Eniba. Så nu måste Jocke försöka hålla ihop Martin så han inte kan sträcka ut sig. Nu kommer det. Nej. Han har bytt knät. Han får nu sitta. Nu drar han allt han har. Jockes försvar är att trampa på Martins armbåge där. Oh. Oj. Kom igen då. Där klappar alla. Oj, snyggt. Ja. Oj. Ja, det var tajt. Jag hoppas inte att det gick av någonting. Nej, för det är jävligt farligt att ligga och hålla där. Ja. Och just med benlås så ser det bara pang. Ja. Det känns inte så mycket förrän det är för sent. Nej, just det. Och så är man full av adrenalin, så kallat då. Ja, det var snyggt. Mycket snyggt. Jobbigt. Och Jocke är ingen duvunge heller. Nej, verkligen inte. Han är besviken, Jocke. Ja, det vill han ta det här. Nej, alla som är här går in för att vinna ju det. Ja, så är det ju. Men det är bara att ta nya tag. Det viktigaste är att man inte blir skadad. Nej. Och som sagt, vi sa det förut att vi har det är väldigt få skador. Ja, faktiskt. Och det är skönt ju. Ja. Att, det är aldrig kul när folk skadar sig. Upplever kanske också att det är, jag ska inte säga att det är mest skador, men alltså, i vitbältesklassen är det oftast mest skador. Folk är lite oförsiktiga och lite stirriga i vissa positioner. Ja. De vet inte att det är farligt att slänga sig på vissa sätt för sitt eget bästa ibland heller. Nej. Så att, ibland är det självförvållat också. Nu är det Hobson mot Malte. Yes. Malte Frid Nilsson alltså från Team Mascarenas. Och Hobson Barbosa från Fight Zone Stockholm. Checkmat. Det är väl det här med klubb och team. Det kan du förklara lite grann. Om man tillhör en klubb och så är man ett team också. Yes. De flesta klubbarna driver sin egen klubb liksom. De sköter sig själv, men de är ofta anslutna till ett större team. Som till exempel Checkmat som Hobson här tävlar i. Även min klubb är connectad med Checkmat. Va? För att man har varit iväg i Brasilien och tränat, så har man fått kontakt och tränat under de svartbältena där. Så binder man upp sig och får sin kunskap därifrån. Ja. Känner sig trygg där och får bra backup för tävlingar och träningsläger och seminarier och så vidare. Och det är ganska viktigt tycker jag att ha sin egen klubb, men det är bra att ha ett team också, att vara ihop med ett team, för att då kan man utbyta kunskap med varandra. Så man inte bara snör in i sin egen bubbla. Va? Och skulle jag säga att det är Dynamics och Checkmat som är de största här i Sverige just nu. Just det. Oj. Vad är det? Snyggt. Det gick snabbt. Snyggt armlås. Oj, Hobson. Men han knappt med där. Får man säga att han tände till. Han hade ju ingen större match första matchen. Jag vet inte om ni såg den där, men vi reagerade lite grann på att han körde mot Renato där. Och det var mer en uppvisningsmatch. Så han var rätt pigg och fräsch här, får man säga. Ja, ja utvilad. Ja. Och som sagt, det var Maltes första svartbältestävling, så att det är ingen skam att förlora mot Hobson. Han är mycket duktig. Tänkte vi gör så sen, Stefan, att när vi har fått en vinnare här i öppen svart, så tar vi den vinnaren hit upp, så får du göra en liten intervju. Yes. Det känns bra, va? Sådär. Du är nu lite mer van, men varför inte? Alltid kul. Kristoffer, alltså Hermanstad, Frontline Academy. Han är också en veteran här i
pionjär, en av de tidiga killarna i Norge. Så. Aha, ska jag möta... Men det står Bruno beredd, det är lite konstigt. Jag tittar på mig. Jaha, då har nog Per... Patan. Ja. Okej, okay, Kristoffer skulle möta Per Haslund, men han har nog gjort sig illa eller någonting. Ja, eller walk over här. Okej. Okay. Så Bruno är ganska tajt matchen på här då. Så mycket vila. Men det är väl bra när det jämnar ut sig lite med vikten där. Precis. Det blir alltså så att vinnaren här går vidare till finalen. Och semifinalen sen är ju Martin Jansson mot Hoppson Barbosa. Så att vinnaren här nu, Bruno mot Kristoffer, går till final i öppen svart. I Swedish Open. Och 5000 spänn i prispott. Det är inte illa. Nej, det är bra. Se här, det 20 kilos skillnad med dessa killarna, så att Kristoffer måste vara försiktig i allting han gör. Ojsan, det var en ojsan. Det var snyggt, det var dagens kast. Mycket snyggt. Det var överraskande. Det förväntade man inte. Det gjorde inte Bruno heller. Det kastet brukar Cyborg göra i sina tävlingar, det är överraskande. Ja, där kom 2 poäng tillbaks. Kristoffer har en choke inne där. Mm. Ja. Ja, nu har han fått stopp med. Plus passering. Så det är 5-2 i poäng till Bruno Mathias. Sån snabb start där från Kristoffer, va? Ja. Det var snyggt. Men det var 2 poäng direkt och sen... 2 poäng direkt, men Bruno Mathias han svepte tillbaka snabbt. Och sen passera snabbt. Det är 2+3. Det är 5 poäng. 5 poäng, ja. Så nu blir det jobbet igen här. Ja. För nu kommer Bruno sakta men säkert. Han kommer ligga med tajt tryck nu och vänta på att Kristoffer öppnar upp sig för att kunna gå på ett lås eller någonting. Mm. Så att det är Kristoffer som har tiden mot sig just nu. Vad tycker du att Kristoffer ska göra här? Alltså han ligger ju enormt pressad här nu. Men vad är hans väg ur det här? Så det han ska försöka göra, han måste göra små lirkningar. Va? Han måste börja lirka med kroppen med benen för att kunna få in och kontrollera Bruno Mathias armbågar för att kunna få in ett knä i bicepsen, va? För att kunna skapa utrymme. Men som ni ser här, Bruno Mathias, han har ju tajt tryck bakom nacken här på Kristoffer. Så att det är lättare sagt än gjort om man så hör. Det är fruktansvärt tryck från Bruno Mathias. Alltså jag har själv tränat med honom. Han har tårna i mattan hela tiden. Va? Så att han ligger med alla sina 100 kilo på en punkt på Kristoffers kropp. Va? Och sen när han följer som en klocka. Ja. Och det är ju Kristoffer som slösar energi här. Va? Det var bra. Bra jobbat. Snyggt. Fick han gard, va? Halvgard. Det farliga här är nu att om Bruno passerar en gång till så får han 3 poäng till, va? Så att då ligger han under, så att det är lite taktik där från Brunos sida. Han låter killen komma tillbaks så får han en 3 till. Titta nu. Precis. Nu får han 3 poäng till för detta här, va? Och då är det 6 poäng att ta upp, va? Då är det riktigt svårt, va? Så att det var lite taktik från Bruno Mattias sida, går tillbaka så att han blir inplockad i halvgård. Ja. Sen passerar han en gång till så har han en 3 poäng. Va? För att det är ju hans starka sida. Så att... Och det innebär att om man passerar den här halvgården igen, då är det 3 poäng till. Då är det 3 poäng till. Ja. Kristoffer tittar på tiden och snackar lite med sin coach Morten som driver frontline. Jag ser man lite efter svepen något här. Ja, han vill gå med lapellen bakom nacken på Bruno för att hålla ner hans
hans hållning, va, så att han inte har så bra balans. Men ja, där kom den. Ni ser Kristoffer, det är hårt tryck på honom. Ja, 20 kilo minst. Men jag tycker ändå Bruno får kämpa. Ja, ja, ni ser där, han svettas lite i svanken. Så att, som sagt, det är svartbälte, ett svartbälte, det är, man kan aldrig slappna av. Va? Man har sett folk som har legat under med många poäng och avgjort sista minuten. Men Bruno är väl också väldigt rutinerad? Mycket rutinerad. Han har ju tränat sedan barnsben och tränar varje dag. Ja. Han är på mattan varje dag. Så tävlar mycket fortfarande i Brasilien och vinner mycket där nere. Vet du hur gammal han är? Han måste väl vara runt lite över 30 strecket skulle jag tro. Försvara sig Kristoffer där med... Bruno vill gå på en choke här nu. Han vill få över sin högra arm över halsen, för han håller ett grepp under nacken med andra armen. Så kommer det bli en tight choke, så att Kristoffer skyddar sig där. Jag tänker på att du pratar om taktik. Vi kallar att det har väldigt mycket vilken rutin man har, men alltså, nu ligger ju Bruno väldigt bra till poängmässigt. Ja, han behöver inte göra mer sånt. Nej, han behöver inte gå på någon submission. Han har ju en final sen som väntar om man vinner, så han vill ju inte trötta ut sig. Och... Nej. Men det skulle kanske vara skälet att han gick på submission för att korta matchen möjligtvis. Jo, men han slösar inget. Det är inte jobbigt för Bruno att ligga här. För det första så är han så pass stor och stark. Va? Ja. Och han ligger i sån kontroll som han har. Det är inte så mycket energi som går åt här. Va? Han har mer statiskt. Han har låst sig här, håller killen i nacken och han bara surfar runt på honom. Så att han bara vilar sig här och det är jobbigare för Kristoffer som måste börja jobba, va? Han ligger också och har någon form av... Nej. Han håller... Ja, nu släppte han, men... Han hade ett... Han höll lapellen där bakom nacken, ja. Kämpa, Kristoffer. Kolla nu. Nu kommer armen över här. Så. Nu drar han i den undre som är bakom nacken, så kommer choken komma. Precis. Titta. Bruno har strypningen inne, nu är det bara tidsfråga här. Det är bara en tidsfråga. Klapp. Där kom det. Kom det. Ja, ja, ja. Wow. Tack och gud. Snyggt. Ja. Bra match. Ja. Då har vi Bruno Mattias i finalen. Han har varit förut. Yes. Ska vi se här mot... Det vet vi inte än. Det är Martin eller Hobson. Ja, får vi se. Då har man nästan tippade från början, om jag, alltså, när man har snackat med folk här runt omkring, så det är de tre favoriterna. Ska bli kul att se nu faktiskt Martin Jansson mot Hobson. Bruno och Mattias har ju mött Martin innan också, och det har ju inte varit lätt för Bruno där liksom, de andra tävlingarna, för att återigen den här svåra garden som Martin har, de här långa benen och flexibiliteten, det är... Martin hoppar upp och ser fokuserad ut. Hur kör det då? Som sagt, Martin Jansson som också är huvudinstruktör för Stenungsunds kampsportsakademi, som arrangerar den här tävlingen Swedish Open i BJJ. Så att det är så sjätte året i rad som vi gör den. Och den har växt och växt och växt, och i år är alltså 737 tävlande. Jag tror att det är, alltså, ur europeisk nivå, Stefan, så måste det vara stort. Efter EM i Portugal så är detta den största. Ja. Utan tvekan. Ja, det är jättekul. Och den ser inte ut att bli mindre. Nej, den växer ju, va, hela tiden. Precis. Va, så att... Det roliga är också ju som sagt att jag som har hand om barnträning själv, jag vurmar mycket för juniorerna, och det är också väldigt många juniorer som tävlar, va? Ja. Jag har själv med mig många juniorer från min klubb i år. Det som är så bra med att det ligger just här rent geografiskt, det är att det ligger mitt i Sverige. Va? Ja. Så att, men ska vi från Skåne åka upp till Stockholm, så är det direkt dubbelkostnad rent resemässigt och allting. Va? Så de från Stockholm och vi från Skåne, det är mycket enklare att mötas här i mitten. Va? Så att det kan inte bli bättre. Nej, det är kul. Ja.
Och sen får man inte glömma att det är alltid en liten fest på kvällen här i Stenungsund på kvällen. I kväll är ju en sån. Precis. Det brukar vara UFC också alltid. Ja, det var inte det i år. Det var det inte jag. Nej. Okej. Nu kör vi. Då är det Barbosa i blått. Martin Jansson i vitt. Det är alltså plats till finalen. Öppen svart. Swedish Open BJ. Och Martin var försiktig för Hobson är väldigt duktig på judo stående, så att va? Nästan ett smart drag av Hobson inte fastnar i Martins gav, för det är alltid svårt att passera den, va? Så att det var lite taktiskt där av Hobson att dra gav. Hobson har ett väldigt, väldigt starkt grepp, så man får inte slarva där när han börjar koppla. Titta nu här, greppet bakom nacken, så han letar efter stryp där. Han vill jobba över sin vänstra armbåge som ligger bakom nacken över, ja, över Martins huvud nu, så då kommer han ha en strypning inne, va? Och Hobson har ett väldigt starkt grepp, va? Han är känd för det, att sitter de så är det godnatt. Vi kan dra armen. Jobbet med de höga greppen, alltså det är ju svårt att passera. Ja, Martin garden. Måste, för att Martin ska kunna passera Hobson så måste han bryta det greppet som Hobson håller i kragen för att kunna få en bättre hållning när han ska resa sig upp. Annars kommer Hobson bara dra ner hans balans hela tiden. Just det. Det är ju jobbigare för Martin när Martin är utsatt nu, va? Ser ni? Oj. Jag ser det. Snyggt. Nu måste Martin försöka bryta greppet som Hobson håller i kragen, annars kommer inte Martin kunna backa bak. Så att så gör man på en omoplata här, Hobson. Oj, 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 oj. Ja, det gäller att hålla armbågen på rätt håll nu, så att Martin jobbar, försvarar sig helt rätt här. Tappar över. Ja. Bra försvar. Benlås. Martin slänger sig på ett benlås, ja. Och här är Martin farlig. Det är han, precis. Han har så mycket leverage där när han sträcker ut sina långa ben och sin kropp. Ja. Men han är inte så lång, Hobson. Jag vet inte om det påverkar. Så det känns som att han liksom inte får effekt på benlåset. Så säga. Nej, det kommer inte gå. Där blev det 2 poäng automatiskt till Hobson för att Martin la sig ner, va, och gick på ett benlås. Va, och då räknas det som ett svep om inte Martin får in. Som någon undrar så är det därför Hobson fick 2 poäng. Det där tycker jag kan vara lurigt att förstå ibland. Det kan vara svårt om man inte är insatt i själva regelsystemet. Så att åh jävlar, nu får han lyfta högt. Ja. Så att det var en liten chansning där från Martins sida. Va? Så att det kostade honom 2 poäng. Men nu är Martin tillbaka i sin favoritposition, så han känner sig trygg här. Han har ju fortfarande en hel del minuter. Jag har inte tiden här. Va? Men ska jag så att vi sätter en klocka här så vi kan ha koll på det. Har Martin lite tid att jobba på. Nu är det Hobsons egentligen, precis, det är hans skyldighet att passera, så att den som är över får inte vara passiv. För då får han en varning eller först? Om han inte, men nu passerade han ju så. Ja. Men ibland ser man att en kille, om inte har några grepp, så står en kille upp och den andra sitter ner. Då är det den som står upp som måste attackera. Annars så döms han för passivitet. Va? Vad ska Martin göra här nu då? Martin måste ju försöka jobba in sina ben. Han måste skapa utrymme mellan Hobsons bröst och sitt eget för att få in ett knä där så han kan komma tillbaka till garden. Men det är inte så lätt, va, i denna nivå. Nu går Hobson på en choke här. Titta. Den är han känd för. Baseball choke. Ojsan. Oj, rygg. Men han håller choken inne fortfarande. Han håller
Nej. Jo, han klappade ut Martin. Choken satt. Den satt. Precis. Oh, det var ju fantastiskt. Han håller choken och sen släpper han benet så att nu Martin tänker, oh, nu kan jag ta ryggen, men då sitter strypningen och han släppte inte greppet. Ah, det var ju jättesnyggt. Ja. Hade vi fel kameravinkel där, men det var ju riktigt fint. Så det. Ja. Synd Martin tycker jag då, men det var jättefint. Bra Hobson. Konfunderande här och dumman. Ja. Som sagt, det var vad jag sa med hans grepp. Ja, man får inte underskatta det, va? Att han är kort och så här. Matta E nu, då har vi en brunbältsmatch, va? Ja, det är Filip Nicole från Kaisho mot David Lenas från Hilti. Brunbälte, hur långt det kör då? Det är 8 minuter. David Lenas, väldigt, väldigt flexibel, teknisk kille. Snabb. Kör mot Filip som är en tight kille som är väldigt, väldigt Filip stark. Som har blådräkt? Nej, Filip har vitdräkt. Yes. Ja, ni hör själva, det är ett väsen här i Sundahallen i Stenungsund. Det är nämligen matcher överallt, det pågår ju, så publiken fightas ju här, eller hejar på sina fighters på varje matta. Man hör knappt sig själv här. Nej, det är svårt, men det är roligt. Härligt. Vi ser här. David kommer 100% bra gav här, ska vi säga. Ja, där kom det. Nu går han på samma strypning här, titta. Som Hobson gjorde föregående match. Titta. Och där gäller det att få armbågen över då, så att du får egen. Filip Nicole gör ju helt rätt här att inte stanna kvar nere på knä i Davids gard, för att nere på knä passerar man inte en stängd gard, utan det är viktigt att snabbt komma upp, va? Så att försöka öppna garden. Nere på knä är man alltid utsatt för svep och lås. Vi ser här, då Filip Nicole hamnat i halvgång, precis. David går på ett svep, går på ryggen. Ja, han är väldigt snabb här. Ja. Titta, oj. 2 poäng till David Lenas. Han är som en vessla. Och de 2 poängen fick han för att? Han låg ju nere i halvgård. Och ja. Han gick på ett svep där, eller han gick på ryggen och vände på Filip Nicole så han hamnade under. Va? Så att de bytte position och då är det 2 poäng. Bra fight där, eller ja, bra match. Det är en bra match. För titta, väldigt tekniskt. Filip Nicole, det är en riktig tuffing, alltså. Han ger sig aldrig, och David är ju som sagt väldigt snabb och teknisk, så att det är en perfekt matchning. Snyggt. Ja, mycket bra jobbat. Ska David egentligen bara ta det lugnt, va? Och han ska inte vara för överenergisk, för då kan han själv bli återsvept, va? Så då står det 2 lika, va? Så att just nu leder David Lenas med 2 poäng och 2 fördelar. Så att hans fightingstil är att hela tiden gå på. Han är, ja. Ja, där går han på en passering.
Och där vände Philippe Nicole upp för att inte bli passerad och får David automatiskt en fördel för att han tvingar upp Philippe på knä. Så att där fick han en fördel till. Så han har tre fördelar och två poäng. Jobba skriker om nu. Ja, det är... Filip är lite rädd här för att öppna upp sin halvgava för att David är så snabb. Mm. Han är mycket, mycket snabb. Jag har själv mött David för många, många år sedan. Typ 2001 eller någonting. Och redan då? Redan då. I blåbältet skulle det vara på den tiden. Men han har hållit på länge så att... Och han är fortfarande brunbälte så att han borde vara en av dem som har ett svart bälte runt midjan, tycker man. Hur vanligt är det där? Jag tänker på, i golf pratar man om att man kan ha handikapp myger i golf, du vet att man... Nu passerade David och mountade, då fick han 3 poäng för passeringen och 4 poäng för mountade. Det här får ni låsa upp, den här luren. Ja, han är... Det här låset är ju lurigt när han håller fast armen här nu. Precis, så... Och här går han på slip. Neo Belli också, 2 poäng till. Mm. Så att nu är det stor poängskillnad här. Nu leder... Men sitter ju fast. Han leder med 9-0. Fick han trocka ut sin hand under där, det är inte lätt. Sitter fast i... Precis, så att han har bara en hand att skydda sig med, mot Davids 2. Det är väldigt tekniskt här från Davids sida. Han är rutinerad. Ja, han går på strypa nu. Ja. Jag pratade lite med David här innan tävlingen. Innan matcherna startar och han... Han väger inte mer än 65 kilo. Shit, vad han... Ja, den sitter tajt. Han har handen Filip emellan. Har handen emellan, men det är ett tryck på käken här. Det... Men Filip är inte den som ger sig första taget. Filip har ju tränat tillsammans med Hobson Barbosa. Hobson var tränare på Kajsjö innan. Och... Han har säkert åkt på Hobsons strypningar då och då, så han är nog van vid de här lägena. Alltså. Just det. Men där får jag titta. Får han mount igen då? Då fick han mount igen. Det är 4 poäng till då. Och så går han på armbar. Ja. Släpper han där nu. Men att han... Han ger sig inte. Han är... Jo, ja, han kom armen. Ja. Det var väldigt snyggt. Jag tycker det var en av de mest tekniska matcherna vi har sett idag. Verkligen. Alltså. Det var från låspoäng, låsförsök, poäng hela tiden. Och det är det handlar om. Va? Och det var ingen muskling alls, utan det var pure teknik. Men jag tycker också det faktum att han ledde så pass bra på poäng och han bara fortsatte arbeta. Det är det som är lite roligt med David Lenas, att han bara kör på. Va? Mm. Det har hänt ibland att han kanske har åkt på ett lås själv, va, när han har lett matchen. Men det är sådana här matcher man vill se som är kul för publiken. Mm. De här passiva matcherna ibland där det inte händer så mycket, det är inte så roligt. Va? Så att det är jätteroligt att se när David kör alltid. Man vet att alltid händer saker. Va? Mm. Du ser, då går vi tillbaka till svart bälte öppen då. Då är det bronsmatchen. Det är det Martin Jansson. Precis. Då ska jag upp. Mot Kristoffer Hermanstad från Frontline i Norge. Match om bronset alltså i Swedish Open. Öppen svartbältes. Och vi som kommenterar här, det är alltså Stefan Seider från Fightzone Malmö och jag heter Mårten Söderström. Försöker guida er igenom den här streamingen på plats. Och vi har efter den här ska vi också ha svartbälte öppen damer där det bara är 2 som fightas. Och så ska vi försöka bevaka lite brunbälte också här emellan. Och vill du se på detta så går du in på mattan som du är intresserad av. Kolla på tävlingsträdet, det finns på hemsidan. Det är bara att kolla upp vilka fighter som ligger på vilka mattor. Så kan du se vilken match du vill. Men utan kommentering. Och det kan vara skönt ibland kanske. Slippa höra vår röst. Mm. Då har vi Martins flaggskepp. Det är det. Den garnen, den är... Det
Parallellt har vi en bra brynbettesmatch nu på Mattei. Det är väl det är Oskar Sollevi mot Paolo Sandsten. Paolo är en av Sveriges, om han inte är Sveriges bästa brynbettare just nu. Vi ska Martin kan arbeta upp här då. Martin jobbar här mot fotbenet. Sätta en triangel här. Kristoffer. Då vill han få sitt vänstra knä bakom precis, att sparka ut benet under där så att han kan koppla triangeln. Men Kristoffer stänger armbågen in sin höft för att förhindra det. Ska sålla vi på här på ett fotlöst på Mattei som på Paolo Sandsten. Nu skulle man vilja kommentera två matcher samtidigt. Nu har han det, tror jag. Och nu är Martin upp och ner här. Oj, jävlar. Nu kollar vi två matcher samtidigt. Nu är det svårt för oss här. Vi får välja en. Extremt nära ett footlock nämligen här på en brynbettsmatch här på Mattei med Oskar Sollevi där. Vi ser vad det är för poäng. Är det 0-0 fortfarande? Det är 0-0 fortfarande här hos Martin och Kristoffer. De har ju gått en hel del match idag. Ja, det är det. Så att tröttheten behöver ta ut sin rätt också. Så att det är därför tempot är lite lägre här på denna sidan. Det är också en taktik. Det är klart att om man är rutinerad fighter, du berättade förut de här bitarna hur man tänker. Precis. Martin ligger ju i sin favoritposition just nu i går. Och han bara väntar på att typ... Om tiden går lite till så om Martin sveper Kristoffer så har Kristoffer mindre tid sen att svepa tillbaka. Va? Så att då behöver Martin bara efter svepet hålla balansen och hålla sig tight så vinner han matchen. Just det. Sveper man för tidigt så... Det här kämpar. Nu går han på. Nej. Det är inte lätt att passera alltså. Här på Mattei så vann Paolo Sandsten på ett mycket snyggt armlås. Ja, det var en tajt match där, brynbettsmatchen. Ser vi här. Oj, Kristoffer går mot ryggen på Martin här. Och Martin återtog honom bra. Tekniskt, snyggt. Det är det som är med en sån gard som Martin har, att det kan kännas som att nu är jag förbi och så bara kommer benen tillbaka. Sen är man tillbaka på, då har man slösat sin energi. Va? Så att väldigt jobbigt passera. Ja, Martin foten innanför hans... Ja, där ska egentligen domaren gå precis, och plocka ut va? För att det är risk att Martin kan skada sig där och plus att foten sitter fast. Och då måste domaren vara lite mer uppmärksam. Eller var mer uppmärksam att sådana saker händer. Alltså. Där har han fastnat igen med foten. Så. Jag kan nästan tippa. Ja, där går Martin på benlåset igen. Ja, kom igen. Där klappar han. Ja. Han har tajtare kneebars där. Ja, bra. Det är, han har sån leverage när han sträcker sig. Det vill du se. Det var bronset till Martin Jansson alltså i öppen svart. Och som man ser, Kristoffer han klappade direkt. Han vet, ja, han hade inte klappat så hade han knäckt knät. Och det vill man inte, det är lite onödigt. Nej, inte i en bronsmatch liksom. Det är ingen mening med det.
inväntar vi finalen i öppen svart. Det är alltså Bruno Mattias mot Hoppson Barbosa. Okej, då har vi domarna på plats. Bra Torbjörn! Bra Torbjörn! Får vi se här matchen. Två klubbkamrater. Mm. Passa att det blir fighters, inte de... Nej, de tänker nog fightas. Känns så. Där har vi Ida Hansson. Och där är vi igång. Ja, de två, de kan vara innan till ut. Så det är så att... Så det är risk att det kan bli lite tråkigt då när man kan varandra för bra. Om de kör för fullt så tror jag det kan bli lite tråkigt om de inte öppnar upp gamet och bara kör på liksom så att släpper prestigen. Kan hoppas det. Ida är ju den tyngre av tjejerna, eller det större viklas. Bra Torbjörn! Kom igen! På igen! Två poäng till Ida för nedtagning. Ida ligger på toppen här nu. Kopplar Kimura här. Hon attackerar på ett lås och sen försöker få ut sitt ben och få en passering. Så att fortfarande halvgard, va? Fortfarande halvgard, samma position som direkt efter svepet. Ida måste vara försiktig här att hon inte overcommittar på någonting, va? För att de blir svept, va? Det är ett... Se, oj. Där fick Shanti två poäng för svep. Precis det jag var. Du läste spelet där, bra. Ja. Hur lika? Två lika, ja. Vi vill inte Shanti här att Ida ska få ett grepp här med sina arm, för att ha två grepp nerifrån är alltid svepisk. Där är han lite efter handen här, ja. Ja, ser du. Så att hon måste hålla handen bort. Titta. Får hon tag i handen här så är det risk att hon tappar balansen. Ida är väldigt stark. Mycket, mycket stark. Hon har tävlat här, tror jag, på varenda tävling vi har haft med Swedish Open. Oj, vad snyggt. Oj, oj, det var... Ja. Det blev inte poäng då, va? Nej, det blev en fördel där för att hon nästan fick ett svep. Shanti var tvungen att försvara svepet. Så att då fick Ida automatiskt en fördel. Så du leder Ida. Händer någonting nu? Med en fördel. Skadar han i fingret på sig, jag tror. Jag tror jag fick det i ögat. Nej. Okej.
Kör igen. Jag får inte ha den här hårband där kring handleden. Vad sa du? Nej, Ida hade ett hårband där kring handleden för att inte ha. Jagar hon svepet igen. Ja. Oj. Titta. Fördel till Shanti för att Ida tvingades vända upp för att inte bli passerad. Då är det automatiskt fördel till Shanti här så att nu står matchen lika. Nu måste Ida akta sig för att inte Shanti ska få båda sina krokar för då är det automatiskt 4 poäng till Shanti. Så att det är en farlig position här för ja, hur hon än rör sig nu Ida. Precis, det kommer en hopp. Sen är det en krok inne från din andra krok och så är det 4 poäng. Så att bra försvarat där av Ida Hansson. Motiverat. Om hon får in andra hooken nu, vad händer då? Om hon får in andra hooken då riskerar Shanti att bli antingen svept eller att Ida får ryggen på henne. Så att då har Ida 2 valmöjligheter. Då blir det direkt det här lite i halvgång, då blir det som en liten vagga fram och tillbaka. Då är det svårt för att för Shanti försvara sig. Då måste hon välja ett håll. Då har Ida fler chanser att använda liksom mot henne. Nu här har ju Shanti kontroll i och med att Ida inte har andra. Så det, när man ligger i halvgång vill man alltid jobba på andra hook. Shanti kontrollerar andra hook där på Ida. Så att just nu är det Shanti som har fördel. Försöker hon passera här, Shanti? Det är låst. Det som du säger, de känner varandra utan och väl också, utan till nästan. Ja, precis. Så det är första misstaget här i denna positionen, det kan vara ödesdigert. Är det mount? Ja, passering och mount. Det är 3 poäng för passering och 4 för mount. Men jag tror att Ida han försvarar sig innan poängen kommer. Innan mounten är, för det var inte 3 sekunder, va? Nej. Vi ska se här vad Eduardo ger för poäng här. Det är möjligt att Shanti bara får en fördel. Vi får se. Ibland uppfattar domarna det annorlunda än publiken, så att walkfight och så dessutom, så att vad händer här om inte de är överens nu? Vi sa att det finns, nu är det 2 domare, va? Eller till med 2 domare, va? Precis. Om inte de andra domarna hade varit överens så hade de ställt sig upp och gjort en gest och klagat.
men alla domarna var överens. Så att istället för 7 poäng så fick hon en fördel, och jag tycker det var korrekt dömt. Det innebär att Ida har fortfarande chansen här, ja. Eller absolut har hon ju. Ja, jag tror Shanti faktiskt leder med en fördel. Shanti leder med en fördel. Ida arbetar hårt på svep. Ja, Ida ligger under med en fördel, så att hon måste, antingen måste Ida attackera med en, ett låsförsök eller ett svepförsök för att få sin fördel också, så matchen står lika. Så att hon får absolut inte vara, får absolut inte vara passiv där. Så att Ida måste attackera med handledslås, strypning och allt möjligt bara för att få den här, för att visa att hon är aktiva. Ja, nu får Shanti akta sig här. Det är en tight match. Men Shanti jobbar bra där, försvarar sig, för att hon vet att hon ligger uppe med en fördel. Stark Ida. Ja, hon är mycket stark, men Shanti är stabil också. Det. Nu, oj, var nära en passering där. På matta E ska snart Omid Assad och Stefan Ursud mötas. Två duktiga bundbältar. Vi kommer gå över till den mattan alldeles strax. Vi ska börja klart här. Finalen öppen. Damer. Oavsett vem som vinner där så blir det ju en, ett guld till klubben eftersom det får samma för klubben. Precis. Jag tror faktiskt att Shanti tog detta. En fördel. Ja, ja, det gjorde de. Snyggt jobbat. Får vi hoppas det blir en match av detta. Nu är de igång. Jag har ju faktiskt sett Hobson kasta Bruno en gång riktigt ordentligt. Och går ner direkt. Lite. Är han trygg där, Hobson, att han lägger sig Susan för att dra gard nästan? Han har jobbat upp en bra gard, Hobson. Han tränar som sagt med Allan Do Nascimento Finfo på Fighton Stockholm, och Allan har ju en grym gard, så att han har ju tränat upp sin gard riktigt bra där, va? När man är liten och fastnar i en tung killes gard, Bruno Mathias, om vi tittar på hans ben så är de ganska kraftiga och stora. Där vill man inte fastna om man väger 76 kilo. Nej. Det är svårt att resa sig där. Va? Då är det bättre att ligga ner och köra gard. Så att det är rent taktiskt. Kommer du in i det här nu lite förvånad, så jag förstår att det här är öppen viktklass. Det här är så att vi inte har några viktfördelningar. Nej. Därför kan det bli sån här förändring. Titta nästan som släpper. Han står på huvudet där nu. Ja, nära. Ja, det var bra försök av Hobson. Det är som att
brottas mot ett berg. Men det är så, va? Ja, han är väldigt stor. Jag hoppas så igen. Jag hoppas att ingenting förlorar här. Absolut inte. Oj, ja, titta. Det var, titta. Det var snyggt. Två poäng till Hobson. Om vi tittar nu, Bruno Mattias går in i en position som kallas för deep half guard. Han är mycket, mycket, mycket duktig på den. Och så fiskar han efter Regin här nu. Han fiskar efter Regin för att, eller hålla i bältet för att hålla ner Hobsons höft för att han ska kunna parera nu svep. Kommer han ta armen under där, titta, för att skydda sin egen. Om du tittar, Hobson håller ju armen på Bruno Mattias. Vi går på ett armlöst där. Titta, nu håller han Gin där under. Två poäng till Bruno. Ja. Det är hans... rutinerat. Ja. Han brukar göra det svepet på de flesta. Svårt att försvara sig på det. Bra av Hobson där att ta tag i benet på Bruno, för han ville slå över. Ja, titta, han vänder. Mycket bra. Ja, ja, visst. Två poäng till Hobson tillbaka där. Så Hobson leder med två poäng här mot Bruno. Jag tycker det är jättebra av Hobson. Absolut. Han är också mycket rutinerad. Ja, det blir väldigt tekniskt, va? Jag tänker just på... Absolut. Det är ingen som... Om du ser, de håller inte på att flaxa runt så mycket. Vad snyggt. Oj, ja. Två poäng tillbaka här, så nu står det fyra lika. Tycker han släpper upp en lite lättare, Bruno. Är han trött? Ja, det är två poäng där till Hobson. Det var lite enkelt. Men Hobson leder med 6-4 just nu i poäng. Ska vi se om Bruno kan kontra med ett svep. Oj, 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 vad snyggt passerat av Hobson. Oj, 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 det var snyggt. Absolut. Han fintar åt ena hållet och hoppar över. Det var... Ja, världsklass. Man kan ju se allting liksom i för- och nackdelar. Det är ju fördel lite för Hobson i vissa positioner att han är mindre och snabbare. Va? Mm. Som just dessa positioner när Bruno Mattias står på knä, då är ju Hobson mycket snabbare i rörelserna. Ja. Så att det gäller att komma till en sån position där man utnyttjar sin styrka. Bruno ser lite bekymrad ut nu. Absolut. Med all rätt. Jag är lite förvånad faktiskt. Med all rätt. Det är lite David mot Goliat. Ja, det är så. Ja. Men sporten är ju framtagen från början att även små ska kunna vinna över stora om de har teknik. Ja, precis så var det ju när, om man kan säga, Gracie tog det här till allmänheten. Ja. Med UFC och allt det här, va? Jag var väldigt förvånad. Hobson har ju faktiskt fått en mycket, mycket, mycket bättre grad. Han är svårpasserad där nere nu. Nu la Bruno sig självmant här för att kanske gå på ett benlås eller någonting. Två poäng till för Hobson. Och det fick han för att han... släppte. Ja, ett svep. Nu svepte Bruno tillbaks två poäng. Men... ska vi se här. Om vi skulle kunna filma poängställningen lite.
Kan ni filma poängtavlan? Jag har svårt att se den härifrån. Två poäng till till Hobson här. Bruno känns lite trött. Ja, jag tycker han är inte lika taggad som han brukar vara. Ska vi se här, det står 13-6. Ja. Till Hobson, det är... Det är bara submission som gäller snart. Det är nästan bara submission som gäller nu för Brunos sida. Då måste han nu öka tempot lite här för att öppna upp Hobson. Oj, oj, oj. Triangel ut. Nu ska vi se. Ja. Nej, han kändes inte som att han var så alert idag, Bruno. Nej. Ja. Tyvärr. Det var synd. Tyvärr. Han har ju gått... Men, det var ju bra jobbat av Hobson. Ja. Vinnaren alltså i öppen svart, Swedish Open, Hobson Barbosa. Och 5 000 spänn, lite. Fight som Stockholm. Fight som Stockholm, precis.